Det var jag, Jamal. Alltså, jävla brusmäckan har alltså! Bra jävla brus i det mikrofonen. Dra ur den där mikroröven asså. Var är det då? Kan ni städa det? Du fucking städa alltså, det? Var det bara jag som hörde skitmycket brus när han körde? Ja, jag med, jag med. Jag vill fan få avlida, jag hörde. Det är 4K ju! Ja, du tänker inte såhär på att hela vårt lag gjorde assist, så låter du läst det på såklart. Ja, det är ju nice ju, de har sitt assist också. Kör pick. Ska vi köra? Ja, jag pickar det. Alltså ja, den jävla låten i disset har ju aldrig slut. Jag mål, stanna i spanen. Är det en jävla mix eller? Jag vet inte. Friendly fire eller? På. Friendly fire på, nice. Jo, verkligen, nice. Jag plockar tre mid nu, det är lugnt. Second, de är second. Ingen i mid. Ändå det. Ingen på jävla. Två mid, jävlar. Vad i helvete. Akta hus. Chilla två lång va? Om någon... Han kommer nere på site. Men alltså skojar han heller? Han är uppe hus. Fuck, vad tjocka! Ja. Nej. Långa. Nu tar låten slut precis när jag dör. Bikten 5 att jag siktar att filma recorded. Bara så ni vet. Vad säger han? Han har 500 timmar recorded på sitt konto. Bara så ni vet. Ska du dejta eller? Ja, det kan vi. Med eller? Ja, visst. Det känns bättre än banan, för det känns som att man alltid förväntar sig bananer. Fucking trasan och bananer. Sköna ju. Banan. Banan. En stod i skåp. En hoppade bro. Två säcken, upp i hus snabbt. Deprimerad. Den är här, jag kommer bajsa den. Nice, en är hus. Slå! Akta bara eller? Jävlar, fram en balkong. Men... Fan, han hade ett år för. Syns att du alla de där var i second mid alltså. Ja. Vart håller ni? Jag går gärna och be. 88 är en fucking sexy, så han one-shotar en. Jag går gärna också be. Jag vill smoka banan direkt. Gör det. Dålig smoke med ett, de kan pika. Två i en hus, en skadade 98. Jag har långa med. Jag är lång, jag är lång, jag är lång, jag är lång. Jag håller huset om du inte har kört hemma. Jag kommer hus nu. Den är boiler. Den är boiler. Han var framme hus. Du är korta. Låg med 24 tal. Bra, fortfarande en låg. Hus, alltså. Han är 76 minus hus. Med bomben. Med bomb. Jag är arch. Jag står pytt. Kan gå be oss. Båda lågar då, eller? Sight, båda. Ja, softa om du kan. Sista är nice. Läget 20 upp, ja. Nice. Jag ville ta dem för... Mm. Ligger Akolm bakom mig. Mm. Du har en direkt. Fucking Anya, boy! Vad tycker ni? Skulle jag döda båda eller skulle jag väntat? Nej, jag skulle packa båda. Det är båda. Så du visste att båda var låga, så är det bara skjuta. Fan, true that. Det är om... Lägg samma smaken. Gör det. Come on,
Jag har koll bara, jag har koll. Snake dead. Jag kommer nejda. Nej, det är väggen men inte. Second. Kör du din smak? Jag är vit. Ja. AK så jävla. AK och digel. Jag lägger molotov. Gör det. Bra med det. Med bottenbanan. Jag vet. Spänner på bron. Flasha djup den. Ja, jag lade hans förra. Nej, han har den nere i mitten tror jag. Smakar. Scout och AK. Jag pikar på din kontakt. Ja, gör det. Man kan inte vara hus, va, Arun? Jag tror att det är inte någon har inte tajmat med sönder mig. Bomb on, nice. Bomb. Nej, synd. 53. Jag kanske fick lite på honom också, jag vet inte. In the sight. Kolla i konsolen, Cocaine Cowboy 53. Vart ska du, din fula lilla jävel? Ja, bomb. Det är taskig. Droppa en. Jag droppar den till Obra. Du kan få Akon om du vill. Nej, kör den där. Kör du bullpup eller? Nej, jag tror det. Let's go. No scope. Ja, det kan. Jag lägger bara molotov nu. Ja, jag lägger en djup. Åh, jävlar. My bad. Ja, lugnt, lugnt. Snabb, hus här. Ja, grabbar, bästa är ju låta. Bussar, bussar. Det är en längst ner. Längst. Den är i hus. Många är i hus. Japp. Låt den komma ut, sänka. En botten mid. What the fuck? Två pushar balkong. De står för. Bra. En till, fram och bort. Bra. Oh! Yes. Nej, det här var typ det mest lotta jag har gjort i mitt liv. Emil också. Va, nej! Jag trodde bara hoppa med Maggan! Hör du bara, så såg jag dig stå. Åh, oh, hur fan. Dish. Jag har ingen smoke. Mm, jag väntar min då. Ja, skjuter ur window igen. Man kör säkert med hela tiden. Nej, B. Är du nere i mitt någonstans? Oh shit, han sitter fan i mål och måttar på, jag är två. Jag har fanglat sönder den nu med. Nice, ja. Jag flashar en hög banan. En uppe bit. Fuck, smaken är precis så jag kan pika. Ska jag bussa dig i trea? Nej, det är inte rätt. Tyvärr var CPL alltså. Okej. Två uppe på någon. Uppe bil. Jag ska fan ta så här långa då. Kan jag släppa jag? Smoksete. Smoksete. Korridor. Kommer nu, jag går runt över, men det blir bättre. Måla sight. En inne hus driver då, pushar ner boiler. En till. Smoke B, akta. Lång tror jag. Akta långa. De blir långa. Nu är i libban och håller sighten. En låg, jag lovar jag träffar en. En lång, jag har sight, båda långa. Yes. Same. Alltså 90, jag kan fan inte mörda den alltså. Kan droppa. Jag kan lägga den, eller? Ja, det gör jag mest. Vill jag ha flash ut på? Ja, lägg den, det är bra spawn. Tack. Jag lägger två, du behöver inte titta bort. Nej då. Ingen är. Ingen är. Åh, en är bajsränna och en hopp upp i sig.
bajs? Ja, han har bajs redan. Jag kommer då. En är botten med. Vem är du redan? En är med, han dinkar mig. Han var där. Jag går fram kortare. Kan du hålla tätt? Igelbåten med. Steps, okay. Steps, steps. Jag sitter i små. En till hus. Kommer korta. Fan. Backade barnen ifrån långhäs. Jag sätter i pit hela tiden. En långhäs. Nej, nej, nej. Jag dog. Kan han gå så jätte, eller? Bamba. Bamba, sista. Sista liv, typ. Nej, det var en kvar. En var fan i graveyard. Ja, jag tror det var en kvar. Vad bajar. Jag tror också det var en kvar. Jag droppar inte igen. Raz, vill du pika mig avvist eller? Ja, visst. Du försöker ta död på mig, jag känner det så. Nej då. Nej då, men... Jag flashar ut dig. En bajslöna höll av Petro eller något. Någonting han zoomade. Ingenting här. AV död. De kan få upp den. Kan han? Nu har vi ägna. Ja, AV botten med. De smakar långa nu. Ska jag komma eller? Det bollar efter. AV botten med. Jättedåliga smoke för er, bara så vet. Säkert med folk. De kan pika hus. Jag håller bara defensivt hus. Du träffar en med mål då. Den var med huset. Han död... Fan ett. Boiler. Med AWP. Flashar mid över taket. Kan du pika? Upp här, kört det. Oh shit, jag felade. Så är jag jämme. AWP eller? Jag har min. Jag är också AW, det är lätt. Avan. Vill du spela CT där? Press. Vad sa du? Vill du spela CT? Okej. Okay. Vill du pika eller om du vill... Jag kommer hålla piken härifrån från första bara. Ingen slopp. Akta second eller B. Ingen bro, ingen second med. Två uppe. Jag går B. Sätt i A-sätt, ifall det är fejk. Och så backar de nu, alltså varför? Varför hoppar inte bara ett ner second med och kör det? Han ser det. Flashar en pool. Ja. En bil. Ja, jag håller bara höger sida. Flasha djupt. Öppen mid. Steps lång. Korta. En är kvar toppen av. Bra. En, sväng. Bomba. Bomba. Sista annan. Flasha korta. Jag lös. Det är lång. Korta. Tunna, han är precis vid tunna. Jag har pisslag. Han är förbi, nice. Hårt spel. Varför kom inte det? Jag hade gjort 95 i 6 på honom. Stod nu i min molly, tror jag. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Jättegé. Yeah, gotta go fast. AV död. Snyggt. En bajsränna, fuck. Grenade. Jag smörrar. Såg jag ingen där då. En close. En close, japp, han har AV. Fitta, en i en. Jag rottar.
Står du med muren eller? Ja. Det är det nu, Steffen. Bra. Han backar. Nej! Han backar. Ja. Nej, så kommer han. Ja, det var två ägade. Bombe. Vad var han? Sista är mid någonstans. Bomb ligger toppande. Måste inte se att det bara. Bra flash. Han har vapen. Mm, nej, han är dödad, tog jag. Hans vapen tog jag. Helvete på dig. Jag kan ha tajmat mig långa nu. Jag pushar nu säkert. B. 53. Bakom. Pushar han nu. Ja, stoppa nu. AV. Nada. Längst upp. Jag tog bakom det, tror jag. Bomb has been planted. Kom med LOL. Yes. Skulle bara stått och hållt bomben alla alltså. Ja, men jag tror att han skulle komma upp mid. Kan han droppa? Behöver du det runt? Han var mid sista. Du flashade. Säg det då när vi... När du... Innan det försvinner. Jag tänkte att... Jag trodde att han skulle savea kanske. Ja, men jag tänkte att han kanske skulle savea. Jag visste inte om... Jag skulle komma bakom honom. Molly här. Jag checkar mig. Flashbang. Akta bara den hem. Jag ser den gången. Jag har skött. Ja, oh, fan. Jag är inne i hus. Jag haxar väggen med. Close mid, du har sett det one shotet alltså. Orka. Till mid. Eller med. De smakar ut. Besite, besite, besite. Incendiary out. Kort. Kom inte alls. Bakom vagnen. En bakom vagnen. En site nu. Jag kommer att pika site via Luban. En sekund. Jag är långt ner på site. Djupt in site, djupt in site. Han kan inte lämna, jag håller. Flasha lite bara. Han är krims typ. Jag är horblind. Han är sighted. Tänna en dropp. Kan lägga. Eller är det flusha som brukar sitta där, eller är det krims? Ja, det är ju ett axplock av allihopa. Ska jag pika? Ska du ha också? Ja, gör det. Ja, tack. Let's go! Flashbang. Ingen banan. Ingen längst ner. Eller slå boiler mot boiler. Med, med, med. Ja. En till var där. Boiler död. En digel med. Död. Han har stakat så, fuck inte, jag är rummet. He's down. That's a negative. Drop them. Let's give it to them boys. Cover. Fattar inte varför de går med alltså, de blir helt knullade. En slopp snabb, kan vara snabb. Bomben där, uppe vid. Inne, nära. Den till, close, 64. Men... Nej, jag är sämst. Det är knas. Han är jag fumlar med granaten, han är inne i pool. En site, två site. En är första. Mörka. Mörka. Eller tre låda. Mörka sista. Mörka, eller? Ja.
Jag gör fätfingrar alla knappar och bara vet du vad fan jag gör. Alltså, bara... Aj, jag är ju sämst helt enkelt. Gå om muren då, så flashar ut det. Ja. Smoka ju upp då. Du pusha eller? Nä. De blir bara den. Smoke! Throwing fire! Asbra flash, bäst jag sett i hela mitt liv. En till close. Läggad close, läggad 90 igen. Pusha B tror jag. Jag rotar. Gå där. Smoke sätter. Han är second med... Bomben second. En är 90 igen. Smoke CT. Du ser han? Nice. Smoke sight. Bra. Snyggt jamme. Nice. Står vi sista också. Han är close på. Ja, det är bra. Snyggt boys. Ja, vi ligger där så vi ska tro. Behöver någon eller? Ligger. Det är galet att ta fram också, om det är bra. Gäddan! Ah, fucking. Gäddan! Vill han till sådana här eller? Ja, det känns samma. Såg ingen här. De flashar mig, jag är horblind. Kan vara close väggen. Du träffar med Nathan, han är nära. Blir det B eller? Nej, han är hus. Den är hus. Vad är det bajsränna va? Vad gör? Han hoppar upp och hoppar ner. Flasha den. Jag går runt långa. Fäller hus. Vänta. Nice. Snyggt lite vad den är. Slopa. Flashar högt mid. Flashar högt mid. Slopa på slow. Nice, ja. Woo! Bra halva. Bra halva, grabbar. Geo, geo. Sk. Geo. Sk. Hesekel! OSK! Taktik, när du? Jag kommer ju storma upp i hus. Ja, jag och Raz kör väl upp och leker trasen och bananer. Vi lägger en jävla mangas. Lägger en jävla mangas! Let's go, let's go. Inte leka mangas, vi ska lägga en mangas. Stel. Steven for 20! Kör en jävla mangas! Är det dags? Oh, det, nej, oh, tack, du räddade mitt fucking liv. Pit, broken. Jag går till mid. Nice. En till. Dör pit. Så är. Sista är på någonstans. Sista hus, sista hus. Varför, vad fan gjorde han där? Jag fattar ingenting. Planta CT. Jag håller bara där. Kommer CT-spawn. Att han inte tänker på att vi kan ha pushat där alltså. Man, vi måste ju kolla varje jävla vinkel. Alltså hade inte jag köpt den jävla decoyen som nästan dödade mig för övrigt, då hade jag haft råd med AK. Shit vad rull på den här ljus, fan att jag tyvärr jag fick han. Come on, let's go. Jag vet inte. Nej, där med nu då. Mm. Jag har ingen, jag rullar banan. Jag rullar med boys. En är korta. Han är shot, jag tror ute på någon skada. Släpp på bron. Grabbar, jag har bomben här. Vad är för slag? Nej, han sitter ju fan i mitten. En är second. Kan vara Klaus. En korta med digen. En över bron, eller över bron. Det var två banan och så var en second. Vad gör jag med Rövigt kvar?
Gjorde 24 på en. Ända CT i smoken. Det har nog klösat. Håll det runs. Sido, sido, sido. Håll det runs. Nej. Köp det, tycker jag. Okej. Nejda banan eller något. No money for nade. Money for nothing, money for nothing. Bärsar en banan. Han är ute i bil, han är ute i bil. Bilen är en mitt. Två seter. Ja. Plantar upp. And you're close range. Seten. Runs. Tror två runs en seten, tror jag. Två seter runs. Men 99 inte. Jag hatar Galillen alltså. 76 gjorde på den där. Nu är det 99. Stor galoll. Det var fan skit i det headcab bara. Omega lull. Kan vi nejda mitten? Omega lull. Nej, det går inte. Oj, min... Ah! Ja, men jag blir ju blockad. Jag är uppe på något sånt säkert. Jag var balkong. Nej! Va? Oh. Liner. Jag visste, jag ville hinna upp, jag skulle precis hoppa upp på dig. En på sajt och en korta. Jag går in i hus. Kom bara då. Backman håller med sig. Jag orkar inte. Ska jag bara gå ut och ta han eller? Ta han, smäll han. Drömman. Shit, var en arg på sin polare nu. Ja. Du mot tre. Det var en 42 då. Minus. Nice. Fan, det tajmar inte bra det där. Nej, det är oflyttat. 20 sek. Bra flash. Det var bra. Vad kör du? Jaas. Jag har en kille för att värta. Så här. Får du till? Nej! Fick du på honom? Cocaine cowboy. Ja. 73. Fan vad gött om du hade tagit ut deras AV och sen bara spränga och tagit den. Ja. Kommer spel. Ge mig inte bomben om jag är först då, för fan! Men du är ju bomba bara. Jag kommer veva banan. Ni kommer bli nöjda om det hänger med så mycket. Nice. Nej, han var bil redan. Ja, fan du blev. Stor korta. Jag är uppe korta. Jag pushar banan. Balla. Jaha, jag trodde du smakade igång. Fuck. En i balkong. Oh, jag hade smaken med.
Alltså va? Ja, för den där mollar man ju. Vem lägger moll på där nu? Alltså där. Ja. Jag kommer klippa av igen. Ska vi nejda brand eller? Han går ut där. Bil. Ja, nejda där. Nej, det är innan bilen då. Nade. Om nade. Jag blev ägd av någon. Död ner i mid. CT2. Jag kan inte försöka pusha, jag tvättar något med. Har någon smörre eller? Jag stopp med den. En topp mid, jag smokar, softa en sekund. Jag slänger över bomben. Softa bara. Bomben ligger på håll. En CT. Håll runes. Röka. Jo, det var vapnet, CT. Bra. Bra, verkar klä. Ja. Kommer ruiner. En runes. Träffade ruiner två gånger. CT. Jag ser runes till dem. Runes där. Han visste att det stod i CT. Oh nej! Oh my god, my bad. Var det plantat? Långt in. Shadows. Nej, det är my bad, jag pikade bara smoken och såg ut vad fucking oh, blent. Ah. Så tog med henne. Ah. Jag tog på fucking ben, alltså jag bara sprayade hjärnet alltså. Ja, det är jobbigt. Nej, sånt som händer. Med fokus över... Nej, det är bara någon enda. Okay. Jag sätter mig och pikar bilen. Okay. Nej, det är över muren den här gången på hörnet. Jag kommer dö. Asså, wow. Någon langar nöjden på oss. Ja, men jag blev tokblockad. Alltså, bra, och mörvet är släkt, men... Ja, men jag, alltså, jag hann inte kasta min granat så jag tappar den bara. Men nu... Bakom. Fan! Skit jag blev tokblockad så jag stulade in den i väggen alltså. Precis när jag kastade den så blev jag blockad. Jag hade haft ett HP om inte Emil hade nöjd. Ja, oh man, jag skadade alla. Rash, 7, 25... Jag springer bara nu för jag har bra spår, okej? Okay? Jag kommer bara köra örats skit och stå bakom muren som en liten homo. Ja. Jag flashar en mid. Korta, långa, korta, långa. Ända bara. Men det är väl för piks de lägger alltså? Jag släpper in bra. Hade du vapen någonstans eller? Ja. UG, eller vad heter det? Fajten. En pushar sig. Gå av grabbar, jag kommer via CT. Det är en på B. Ska vi inte backa B om det är bara en på B egentligen? Ja, du är ändå halv långt fram. Info? Pika på korta, pika på korta! En till. Två till. B då, gå B då. Fan, jag ser ju talang på bungjobb. Ja, fan. Tar du augen där istället? Ligger en aug CT sen går. Var? Den där. Kan vara inne i lab. Jag gör samma banan. Jag ska åka en cowboy, jag har fått två pers i ett skott två gånger. Sen fick han tre med en nöjd. Annars för världens jävla lotto game. Korta, akta hus snabb. Lägga mål. Alltså... Vart är han? Han har muren kvar. Ja.
vänta, hör nu. Är ni med? Alltså, one-tappar som gudar alltså. Det var inte han. Nej, jag vet. En gick långa nu, där. Snyggt, en auto på B då. Han är kvar bara någon. Nej, där vid muren på hörnet. Ja, jag ska göra det. Den är pit. Han var sete va? Eller? Nej, jag vet inte. Ja, han är sete. Sete. Tog på. 9 bara. Okay. Bäcklar. Bomben ligger på natt. Åh, var klar. Kommer. Nej, var klar. Ja. Planta på trappan. Vart är sista då? Ingen aning. Rotsa på sete. Håll på banan. Håll på banan. Ingen banan. Jo, banan. Båda ner morgon då. Ta jävla skitta åt dem sen alltså. Jag pushar. Ja, nu ligger den också. Ja. Spelar ingen roll. Nu är den ändå den här. Akta nades nu. Moll. Korta. Akta hus. Korta. Och korta. Ändå pushes. Nice. Samlas upp nu och kör över dem tillsammans bara. Yes. Gå alla ara eller? Det är tre mot då. Emil kan ju fejka där. Jag har lagt smoke och flash. Kan vara short eller pit. Eller balle. Jag håller ballonga. Jag är lång. Jag målar broken. Kan vara side fan. Han är lim. Pit clear. Jag verkar inte bli flash där då. Rätt och safe. Sista var bättre. Ja, det är bäst spelare. Jag har lib. Minus 96. Tråkigt. CT spawn. What the fuck? Du träffar ingen kula där. Gege. GG. Rövsvärda. Alltså Koken Cowboy fucking livsad dock. Alltså han lottar så jävla mycket. Två stycken collateral. Han sköt mig i huvudet första, genom väggen med autosniper. Den första fucking gav vi till honom. Jag såg alltså att du haxade Obe. Jag ställde mig tillbaka bakom Obe.